Nominell ränta är ju det som vi i vardagen kallar ränta. Den baseras på marknadsräntan. Det är det som kostar dig att låna upp pengar helt enkelt. Sen är det ju så att banken tar ju också ut avgifter för hantering och uppläggning av ditt lån. Det är det som kallas effektiv ränta. Den totala kostnaden helt enkelt. Och det är ju väldigt många som gör reklam för att det är avgiftsfri avbetalning. Men det är det oftast inte i slutändan. Därför är det viktigt att se vad den effektiva räntan totalt blir. För att köpet i slutändan kan bli mycket dyrare för dig. Hör gärna av dig om det är någonting som du tycker att vi ska ta upp här på banken. Du får gärna kommentera här nedan och prenumerera på vår kanal. Ha det bra!